Ja, det här. Den här lilla snutten, den har en lomkors nu. Kan lösa två ligningar med två ukänta grafisk. Du har tidigare sett kursen man kan göra om ett vanligt ligningssätt till två forskjelliga ligningar och så lösa den ligningen grafisk. Så metoden är egentligen akkurat densamma. Det är bara det att när du får uppgitt två ligningar med två ukänta så är det så att vi egentligen kommit ett steg på vägen mot den grafiska lösningen. Och vi ska se på ett exempel här. Jag ska gå igenom hela metoden. Det går ju lite raskare den här gången än då vi såg bara på lösning av en vanlig ligning. För att jag antar att du har fått med dig hur det blev gjort. Och metoden är nästan identisk. Ja, de två ligningarna som vi brukar här, de är hämtade från cirkel 10b på sida 45 i uppgave 4170a. Och de två ligningarna ser sån här ut. Ligning nummer 1. Y är lik 3x minus 4. Och ligning nummer 2. Inte nummer 3. Y är lik x plus 2. Så det här är då det ligningssättet som man ser som ska lösas grafiskt här. Och som du husker från tidigare så första vi gör det är ju bara skriva in funktionsuttrycken. Eller ligningen om du vill. Här nere i intastningsfältet. Y är lik 3x minus 4. Enter. Och så skriver man in den andra ligningen. Y är lik x plus 2. Enter. Då ser du att i boken så har de då lagt ett exempel som man slapp håll på att flytta sig i koordinatsystemet för att finna. Det ligger på ganska lave koordinater. Okej. Det nästa vi gjorde det var ju att visa på en måte och visa funktionsuttrycken för var linje. Eller var linje. Så hvis vi går då på värdi där. Och som du ser att det står nere i hörnet där. Samma med den. Visvärdi. Och så kan vi då ändra stilen till det som jag brukar ha. Sån. Och samma med den där linjen. Egenskaper. Så gör vi den blå. Och fyra. Okay. Så då har vi fått de to ligningene som stemmer overens med det her ligningssettet inn i koordinatsystemet. Det neste vi gjorde var å finne skjæringspunktet mellom de to linjene. Og da går man opp hit på punkt, og så trykker man på skjæring mellom to objekt. Trykk først på den første linjen, og så på den andre linjen. Og da finner man punktet. Skjæringspunktet. Så høyreklikker vi på skjæringspunktet, går på egenskaper, og på det første skillearket her, det første, så velger du vis navn, verdi, og lukker den. Og da ser du at det står 3,5 der. Altså x er lik 3, y er lik 5. Så løsningen på det her ligningssettet, det er at x er lik 3 och y är lik 5. Och det skiljer sig ju lite från
vanliga ligningar. Så när du bara har en ligning. Om du har två ligningar med två okända så är vi ute efter både x och y som svar. Så det vi vanligtvis skriver som svar på ett sådant ligningssätt med två okända, det är att lösningen är så x är lik 3, y är lik och y är lik 5. Så. Så på sådana två linjer med två okända så är den rätta måten att skriva svaret på, det är att du uppger både x och y-värdien där de två linjerna skär varandra. Och det vi gjort till slut då, det var att laga ett linjestycke från punktet till x-axeln och till y-axeln. Och det gjorde vi först att laga en normal linje från punktet och ner till x-axeln. Och en normal linje från punktet till y-axeln. Så. Och så fann vi skäringspunkten mellan x-axeln och den linjen. Och mellan den andra linjen och y-axeln. Så la vi ett linjestycke mellan två punkt. Över linjen. Så. Där och där. Och samma där och där. Och så går man då bort och högerklickar på den långa linjen. Tryck på vis objekt så att det objektet skjules. Så. Och likadant med den andra. Och det vi gjort till slut det var att göra de här linjerna så att de blir till strippla linjer. Så högerklick, egenskaper och stil så välte vi strippla linjer. Den. Och samma med den andra linjestycket. Så. Så metoden är så att säga identisk med den som vi brukte när vi löste bara i vanlig ligning grafisk. Lägg märke till att svaret ska, där ska det stå både vad x och y blir när man har två ligningar med två okända. Ellers det du gör nästan identisk med det du gör när du finner lösningar på bara enkel ligning grafisk. Men gå gärna igenom det här och se om du får det till. Tack för uppmärksamheten.